Välkommen till Leflers Hi-Fi och Hembio AB, där du får utvalda kvalitetsprodukter till rätt pris. Med kunden i fokus erbjuder vi allt från enkla lösningar till hela skräddarsydda system för både företag och privatpersoner. Vi har lång erfarenhet och stor kunskap inom branschen, vilket vi använder för att kunna erbjuda personlig och engagerad service till våra kunder. Kom gärna in till vår butik eller besök vår hemsida. Välkommen in!